Hejsan svejsan. Jag ska säga, det är inte liksom morgon när jag spelar in där. Klockan är typ 4. Jag har typ precis vaknat. Jag vaknade för en timme sedan. Nu undrar ni säkerligen på, är du i ett annat stall? Är du i ditt eget hemstall? Jo, jag är i mitt eget hemstall. Jag är så otroligt trött på Halloween. Alltså verkligen jättetrött. Jag tror att det säkerligen är hur många som helst som är trötta på Halloween idag. Det blev lite mycket Halloween tycker jag. Så att jag gjorde den enkla delen för ungefär en vecka sedan. Att göra om mitt hemstall. Alltså mitt hemstall har ju inte sett ut så här. Det är väldigt stenigt. Jag tycker om det väldigt mycket. Och någon konstig anledning eftersom att det blev väldigt mycket mera ljus i mitt hemstall. Det är inte det vi ska prata om idag. Utan idag ska vi prata om... Jag har inte gjort alla grejer i Halloween, alltså i festet idag, så jag tänker att vi ska göra det. Samtidigt jag pratar om garderoben som faktiskt ska få en uppfräschning imorgon. Så det ska vi faktiskt prata om. Jag tänker faktiskt bara att jag ska prata lite om mitt hemstall först innan vi går på de goda bitarna, om man säger så. Nej, jag hade ju väldigt svart stall innan. Alltså under Halloween hade jag väldigt svart. Alltså det var typ svart, svart. Alltså... totalt svart, typ. Med typ de här. Och de guld eller roséguldaktiga och de här lamporna och sådär. Innan Halloween kom så hade jag ett väldigt svart stall. För att jag visste inte riktigt vad min smak var. Och då tyckte jag om liksom det svarta och så vidare. Men det blev liksom inte så ljus i hemstallet. Jag tyckte inte liksom om ljuset. Jag började experimentera lite i hemstallet under Halloween. För att jag började tröttna på Halloween och det är Halloween hit. Alltså det är typ 4 veckors Halloween. Okej, det är bra för man kan samla alla grejer. Men när man är klar med allting, man vill ha allting man vill ha. Om man är klar med kitten, då har man liksom att säga okej. Det är samma gamla vanliga Halloween som det var förra året. Varför kan de inte lägga in någonting nytt? Liksom varje år. Som typ nu när vinterbyn kommer. Då kommer det säkerligen vara som det var förra året. Man ska samla snöflingor. Samla i snöhögar. Jag tror inte det kommer vara något nytt i år. Och det tycker jag är lite tråkigt. Varför kan det inte vara något nytt varje år? Jag förstår liksom inte varför de inte lägger in något nytt. Om det är liksom Halloween, att det är något nytt spännande eller något sånt där. Jag förstår inte riktigt det ibland. Men störst består väl. Det är liksom, det är roligt att man har Halloween, men det kanske blir lite tråkigt i längden att det är samma sak varje år. Så jag började experimentera lite här i hemstallet och sen kom jag faktiskt på att jag vill ha något ljust, någonting fräscht och väldigt liksom att det lyser upp. Att det verkligen ser ut att det liksom är tänt i hemstallet liksom. Och då experimenterade jag och hittade då det här. Så här ser det ut nu. Jag har inga bruna eller svarta bjälkar utan de är vita istället. Och jag älskar liksom själva bågen här så det inte liksom ser ut som att det liksom bara är en fyrkant där och sen är det ingenting annat. Utan det är liksom en båge hela vägen. Det tycker jag om, sen tycker jag liksom om att det är väldigt mycket, alltså det är stenigt. Ja, det kanske är lite väl stenigt för vissa. Men då har jag liksom gått in med det här, jag vet inte riktigt vad jag ska säga, beige. Eller som vissa säger beige, men jag säger beige, men det heter beige. Men vissa säger beige också, men, men den här färgen och sen gick jag in med, istället för att det skulle bli för ljust i liksom hemstallet i boxarna, så gick jag in med svart och lite mer mörkare brun i själva men boxdörrarna. Så boxdörrarna är svarta och sen är även de här hästarna. Jag vet, det är för vissa så känns det som att hästarna kommer att göra sig illa på de här taggiga öronen för de är väldigt vassa. Jag hade definitivt inte haft det här om jag hade haft ett, hemma hos mamma och pappa så har vi absolut inte sådana saker som hästar kan skada sig på. Så det ska ni inte tro liksom, att jag är en sån som bara, men jag lägger ut vassa saker så att hästarna kan skada sig på IRL. Nej. Jag är väldigt mån om med hästar. Gud, de åker på räkmacka varje dag man säger så. Så gulliga. Nej, så att jag har lagt in svarta dörrar och svarta hästhuvuden. Så att det liksom skulle gå lite mera även åt det svarta hållet. Men ändå inte även för mycket sten om man säger så. Jag är väldigt nöjd med det. Sen har vi även fönsterna som är lite samma stuk. Och sen dörrarna är i ljusträ. För det tyckte jag. Jag tänkte först att jag skulle ha vitt. Men det blev väldigt vitt liksom. Så då blev det liksom... Man såg typ inte hästarna. Eller vad säger dörrarna ut liksom.
Sen har vi då själva spolspiltan. Den gav jag i svart också. För att hade det varit vitt liksom där, då hade det liksom smält in i stenen här och det blev lite väl mycket vitt. Så då tänkte jag, men svart, då matchar det hästhuvudena och boxdörren liksom. Jag blev nöjd liksom. Men det här är den lilla godingen vi ska prata om en liten stund. Jag ska prata lite liksom vad jag känner och sådär. Medan vi, ja men festet då. Och ja, jag bytte faktiskt, jag och Sofie bytte till vårt vinterstall igår. Så att jag bytte faktiskt till Vejlil redan igår. Så att det får ni inte se, utan jag bor faktiskt här i Vejlil som väldigt många gör. Men jag har alltid bott i Vejlil under mina vintersäsonger här på Jorvik. Så sedan 2019 har jag bott, tror jag. Alltså jag har ju varit med alla mina andra konton. Det här kontot körde jag 2022 tror jag. Jag fixade Hailey. Men till exempel René Miss Baker, alltså mitt första konto. Hon, alltså när väl Vejlil kom till spelet så flyttade jag dit under alla vinterhalvår. Eftersom att, förlåt min hjärna är trött. Jag har inte fått mitt kaffe riktigt än, okej? Okay? Känns som jag ska nysa alldeles strax. Oh, gud. Det känns som jag ska nysa. Vänta, förlåt. Men gud. Åh, oh, förlåt. Nyser rätt i micken. Jag har ju lagt av alla... Det syns som en etta. Så roligt. Märkte inte ens av det. Jag har ju lagt av allting för kitten. Eftersom att jag har ju tänkt att jag egentligen inte ska... ha någonting med kitten att göra. Men det dagliga vill man ju ha. Eftersom att... ja, men det är ju liksom för... alltså nu ser man ju liksom... Okej, okay, det är nollat här. Men har ni allting i garderoben så var inte orolig, lägg det i väskan och sen kan ni ta det i alla fall. Även om det står noll där så går det ändå, för det går för mig liksom. Mm. Jag har min häst. Nej men alltså varje år sen vintern och Vejlil kom till spelet har jag alltid bott i Vejlil under vintern. Så jag har alltid gjort det. Så det är liksom inte någonting nytt som jag har liksom gjort i år, utan jag har alltid gjort det. Varenda år har jag alltid hållit på med, vad heter det, med att bo i Vejlil, eftersom att ett, nu är det ju ljus, så att man har man ingenting att göra i festet, har gjort allting i festet. Vad roligt det där såg ut. Har man inte gjort någonting i liksom, okej, jag har gjort allting i festet, jag är klar där. Jag vill inte hålla på med galopper och häxans vågspel, för det är väldigt tråkigt att liksom stå och vänta. Jag orkar inte göra virven. Men då går man, åker man hem till sitt hemstall som kanske är Vejlil. Och så samlar man lite ljus och sen gör man någonting annat. Det är liksom så jag har tänkt att det liksom ska vara. Nej, så att jag har ju tänkt att okej, nu när man kan samla ljus så kan man liksom springa hem. Ringa hem och... om man samlar lite ljus när man har lite tråkigt. Det är lite så. Och så kan man ha det liksom som en bank. Liksom. För har man typ 9999 ljus. Så kan man faktiskt sälja det för Jovic Chilin. Och få 9999 Jovic Chilin. Så det är jättesmart. Faktiskt. Och sen just av att pingvintävlen. Du som är ny här. Välkommen till familjen. Jag hoppas att du ska trivas här. Och det vill dela glädje och sorg med... nej, jag vet inte vad jag ska kalla det för. Nej men alltså, är du ny här och inte har liksom spelat Star Stable liksom alls, eller har liksom tagit massor med pauser och så vidare, så kan jag berätta att när Vinterbyn kommer, så kommer, alltså nu kommer inte allting komma på en och samma gång, utan Vinterbyn brukar komma och så kan man typ ta de fem första paketen under julgranen typ. Men... sen kommer ju även pingvintävlingen vara i Vejlil, alltså i Silversångsfloden som går via Vejlil. Hur ska jag få tag på den där, hade de tänkt sig. Okej, jag fick tag på den i alla fall. Nej, den hängde verkligen i luften, väldigt roligt. Man kan faktiskt hitta skärvor i tävlingarna här på festet liksom. Som man såg nu liksom, jag såg en själv att ta den och sen springer vidare liksom. Så att, nej men alltså om vi ska komma till saken till
ja, men väl eller varför man ska bo där under vintern, det är ju att pingvintävlingen kommer att komma under jul. Men det som är grejen är att den kommer säkert inte komma samma dag som vinterbyn kommer, utan den kommer att komma kanske veckan efter eller sådär. För den brukar inte komma samma dag om de inte gör om konceptet och gör det samma dag. Jag vet inte hur de har tänkt det här året. Men det är mycket som tydligen ska komma. Det är mycket mera spoiler här. Men jag kan säga en liten grej i alla fall. Det är att det kommer att komma nya set. Nya set och nya set till hästen och till ryttaren. Det är allt jag kan säga. Jag tänker inte säga någonting mer. Så att ni får, om ni vill kolla liksom det, så får ni jättegärna göra det. Men vad ni än gör, spoila ingenting i kommentarsfältet, för då kommer jag att ta bort det. För att ja, det finns folk som vill se sakerna i sina egna ögon eller vill upptäcka det själv, så spoila ingenting. Är ni snälla? Och sen, men som varje år under vintern så är det liksom, pingvintävlingen är i Veidel, vid Veidel sjön där liksom. Eller den heter Silversångsfloden, tror jag att den heter, den som rinner vid Veidel där. Vid Veidelbyn liksom. Och sen kommer det även att vara, alltså det skönaste varje år, jag och Sofie älskar det. Det är att liksom när man har tagit pingvintävlingen som är i vattnet, tro mig, det är is på, så att ni kommer liksom inte dö och simma och sen liksom bara, ja, men jag hamnar upp på backen igen. Nej, så är det inte. Det är is på en del av vattnet i alla fall. Men inte på allt. Så att så fort man har tagit pingvintävlingen så går man bara över vattnet och tar djuren på ranchen. Alltså det är fasken. Alltså det är det bästa som finns under vintern. Alltså att man kan liksom gena ifrån, ena liksom från Fort Pinta genom hela vattnet över till andra sidan där ranchen är, istället för att behöva springa runt. Ja, jag vet, man är lat. Ja då. Jag kan säga det, man är lat. Ja, det är man. Jag bara längtar just nu till snön. Alltså snön, den här tjocka snön, när det är liksom snö på Jorvik, det är inte det här platta lite snö, utan förra året var det liksom jättemycket snö, som ungefär det skulle vara snö i IRL liksom utanför sitt hus ungefär. Alltså älskar det. Det är så mysigt och man får verkligen, men alltså man får känslan av att det är snö, att det liksom är vinter. Så när det liksom är kallt i spelet så är det kallt i IRL liksom. Jag älskar det överallt annat. Jag vet inte riktigt varför min röst liksom typ totalt la av nu, men ja, vi har tydligen fått den här buggen av att hästen helt plötsligt, inte hela tiden, men lite till och från stannar upp i sitt springandet och liksom när man hoppar så stannar den upp på hoppet och så springer den vidare. Det, alltså det är skitirriterande. Jag hoppas på att den försvinner nu under Halloween-veckan när den liksom försvinner helt och hållet, när Halloween försvinner imorgon. Jag hoppas seriöst på att de fixar det, för det är skit irriterande. Eller att det har kommit den här buggen att man faktiskt inte kan trycka på en enda spelare om det inte är så att spelaren sitter på en pony. Då kan man trycka, jag kan inte trycka på den här till exempel. Alltså det kommer upp en sån här liten grej, men jag kan inte trycka på den. Så till exempel ska man dela in personer eller spelare i en klubb, så kan man inte göra det, utan personen måste skriva i, alltså i chatten för att man ens ska kunna, ja, men bjuda in personen. Alltså skitirriterande. Det här kom ju under sista veckan under Halloween-veckan. När den här hästen kom till spelet och två stycken cellefrancé-hästar och en arabisk fullblod kom. När de kom så blev det de här två buggarna. Irriterande var det, för att alltså, man kan inte springa. Man kan typ trava och man kan typ skritta. Då går det jättebra att göra det. Men man kan inte liksom kortgaloppa knappt, fullgaloppa eller mellangaloppa. Man kan inte göra det, och man kan inte göra den speciella gångarten för att hästen laggar i sättet den springer. Alltså den typ så här, det känns som att du springer bakåt istället för framåt. Den liksom laggar, och jag har sett flera som har det, som även sitter på en PC och inte sitter på en MacBook. Så det är inte bara mitt sätt som har problem, utan det är så många fler som har det problemet. Att hästen stannar upp lite i steget och sen springer den tillbaka. Alltså den har haft det problemet innan.
det här kom ju liksom, alltså den här buggen har funnits i spelet sedan långt tillbaka. Så det här är inte en ny bugg, utan det här är typ en gammal bugg. Så att den här buggen har funnits typ så länge jag kan minnas liksom. Har den funnits i spelet. Och även den när man inte kunde, för det var under en vinteruppdatering, alltså när vinterbyn kom. Så kom liksom när själva, ja men alltså när själva liksom vinterbyn, alltså det var typ, jag vet inte vilket år det var, men jag tror att det var förra året, så kom vinterbyn. Och så var det någon uppdatering under vintern som var att hästen helt plötsligt laggade. Det blev liksom inget bra. Hästen laggade i steget som den gör nu. Och man kunde heller inte trycka så att man kunde bjuda in i grupp eller bjuda vän på spelaren som precis har kommit nu liksom. Den buggen. Så att det är liksom en gammal bugg som har kommit. Så ja, skitirriterande är det i alla fall. Jag kommer att köra Waka Waka Wika Wiki först innan jag kör hemsökta rytten. Och sen ska vi leta efter spökena som är idag. Det är alltså ett spöke varje dag. Här kommer jag vara tyst för att jag kan inte prata och göra det här samtidigt. Så troligtvis så kommer jag gå snabbspola det här. För att jag tycker inte om den här överlag. Så det kommer säkert att bli en rolig musik och snabbspolning här. För att jag kommer inte att prata när jag gör det här. För jag måste ha fokus, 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 fokus. Och här var det mörkt idag. Vi ute. Nej, alltså det som är grejen är att jag ska egentligen prata om ingenting som jag har med festet att göra idag, eftersom att jag är så otroligt trött på Halloween överlag. Så att vi ska egentligen bara fixa det här och sen ska vi prata om det egentligen jag ska prata om idag, och det är ju liksom garderoben, för garderoben ska ju uppdateras imorgon. Och de har gått ut med att vi ska få en uppfräschning. Så jag vet inte om det är att vi bara kommer få liksom själva utseendet imorgon. Eller om det är att vi kommer få en större garderob. Alltså jag är ju livrädd egentligen. För jag vill verkligen ha en större garderob. För att ni kommer få se hur min garderob ser ut. Alltså den är kaos. Om man säger så. Det är liksom, det finns inte på kartan. Jag behöver verkligen en större garderob. Och jag vet att det är flera som behöver en större garderob. Så det är liksom inte bara jag som behöver en större garderob. Utan det är typ mest till alla här som behöver en större garderob. Min garderob behöver en hjälp nu. Alltså det funkar inte att ha det så. Alltså de släpper jättemycket nya set som man vill ha. Och det går ju inte när man har en full garderob. Alltså det finns inte på kartan. Det är liksom, det går inte. Alltså jag har fått sälja saker som jag inte vill sälja på grund av att jag har inte plats i garderoben. Och det är skittråkigt. För det är som, man vill inte sälja saker som inte går att köpa igen. Det säljer man inte. Utan man får sälja sånt som man liksom har lagt så otroligt mycket starkons på. Det måste man sälja på grund av att man inte har plats. Så jag hoppas seriöst på att det blir mer plats. Och inte typ så här, ja men en, två rader får ni. Eller att det blir mer flikar. Jag vill inte ha mer flikar. För då har jag inte heller koll på vad jag har i garderoben. Jag vill liksom ha mer plats. Alltså, Ni ska få se vad det är jag menar. För det är lite svårt att visa det nu när man är i festet och gör allting. För jag har tänkt att jag ska göra allting idag. Och så kan jag visa även var dagens spöke befinner sig.
För det ska också göras. Och sen ja, men det man ska göra under ritten med hon som vill köra bus eller godis. Den kan vara lite lätt. Där är också sånt där. Svart lagg. Vad är ett svart lagg störstil? Det är också skitirriterande. Och det kom också förra året. Så det är inte heller det liksom. Jag är så asirriterande. Jag förstår inte. Så det, ja, ni ser ju, ni hör att jag är trött på Halloween i år. Jag vill inte ha mer Halloween nu. Det räcker med typ 2 veckors Halloween. Eller max 3 veckor. 4 veckor är lite långt tycker jag. Låt mig komma tillbaka till festet. Nu ska vi se. Vänd om. Hej, klockan på. Oj, oho. Nu går min häst upp i level 9. Jag ska göra så vi kan få tillbaka det här lilla ljuset. Nu ska vi se. Vad har du på dig för sak idag? Jag har klätt ut mig till den värsta delen med att äga en häst bara för att skrämma dig rejält idag. Ansvar. Okej. Vad menar du med att det inte bara är tråkigt att ett sätt för dig att visa kärlek till ditt djur och att jag ser mer ut som en olycka än som ansvar? Wow. Du är ju både präktig och har en vass tunga då. Hur som helst, dags för bus eller godis. Jag slår vad om att folk inte kommer att hålla med dig om min direkt idag. Om vi matchar varandra får vi garanterat ännu mer byte. Idag är du utklädd till läskig hästansvar. Du borde ha på dig en hästmask om du vill matcha mig. Eller vad hon nu sa. Men jag orkar inte så. Vi ska alltså ha på oss ett hästhuvud. Jag har inte det hästhuvudet där. Då har jag hästhuvudet där. Alltså ni ser ju garderoben. Alltså den är i kaos. Men vi ska prata mer om garderoben inne i mitt hemstall. För jag orkar inte stå här och göra det när det är kaos redan här och man kan bli utfryst eller att ja, men åker utifrån spelet liksom. Jag brukar ta nu när man kan leta efter spökarna så brukar jag ta både spöket och hon som går bus eller godis. För de är även på jordvik liksom, så jag tycker det är enklast egentligen att köra det. Nu ska vi se vad dagens spöke befinner sig idag. Jag skulle behöva din hjälp med att hitta ett till av mina vänner. Jag är orolig för att något kan ha hänt. Jag fick till och med en lapp innan avfärd. Bege mig till Gyllenås nästal. Oroa dig inte. Tillbaka för alla andra som vanligt. Oh. Jag ska till god. Jag kommer inte ihåg vad det spöket är, men det vandrar väl här någonstans. Vill jag få springa det väldigt länge. Jag vet inte. Jag vill inte ha Halloween-spelet. Men, vi ska ju prata sen när jag själv är klar med själva Halloween. Så ska jag till mitt hemstall och in i garderoben. Så ska ni liksom... Vad jag i alla fall tror att de ska göra för uppdatering, jag vet inte. Men kan även läsa lite vad som kommer härnäst på Jorvik. Eftersom att de redan har gått ut med det. Att det kommer saker till Jorvik den här månaden liksom. Här i november. Vi ska först till Måland, för det är där man går bus eller godis. Och sen ska jag till Gård. Och försöka leta rätt på det spöket. Jag kan inte ihåg vad det spöket är någonstans. Det är fel håll. Hästipestis. Så jag tänker inte läsa. För jag har läst det här en gång tidigare. Så ni vet exakt vad det är. Jag tänker liksom bara klicka mig igenom den här gången. För att jag orkar seriöst inte springa och prata idag. Utan idag ska jag bara göra det här lite snabbt. Och sen ska jag... till gård och försöka få tag på det spöket. Aha, det var träder. Vem ställer det träd mitt framför nosen på mig? Jo, starstrubbel. gud. Liksom, ni får hänga lite med mig idag. När jag väl pratar om själva... Men alltså, jag skulle prata om själva
liksom garderoben, eftersom att garderoben ska uppdateras imorgon. Jag tror bara att det är garderoben som ska uppdateras och inte någonting annat som kommer imorgon. Jag tror bara att det är garderoben som kommer imorgon. De kanske lägger in någonting annat. Jag har ingen aning i alla fall. Men jag tror att det bara är garderoben som kommer imorgon. Så därav att jag tänker att jag gör som jag gjorde med hemstallet. Ni vet ju att jag gjorde en del när jag liksom sa, ja, men så här ser hemstallet ut nu. Och så här kommer hemstallet se ut. Alltså, så ser hemstallet ut före. Och så ser hemstallet ut efter. Så jag har ju tänkt att jag ska göra en sån med garderoben också. Så här ser hemstallet ut nu. Eller garderoben ut nu. Och så här kommer det se ut när det är uppdaterat. Så det är lite så jag har tänkt. Så den är någonstans på vägen. Där är spöket. Så det här är spöket idag. Den är på vägen här. Den ser väldigt inkollad ut. Du där, ja du. Ja, okej. Du kanske undrar varför jag fortfarande är här när jag egentligen redan borde vara tillbaka i festet. Ja, alltså, den hände något roligt. Jag skötte bara mitt när jag plötsligt blev skrämd av en vargflock där borta. Har du hört att vissa säger att själen lämnar kroppen när något oväntat inträffar? Det hände mig. Kan du hjälpa mig att hitta mina själfragment så att jag kan återvända till fästet? Det måste vara utspridda överallt här. Ja, och sen är det liksom. Ja, men så här, det blinkar liksom så att man liksom lätt kan se vart de befinner sig. Det är ju smart det. Men jag är så trött på att göra det här nu. Fram och tillbaka, dag in och dag ut. Trött på den största. Märks det att jag liksom bara orkar inte. Pallar inte mer typ. Men jag gör ju det här för att få tillbaka det här spöket till fästet då. Sen ska vi, som sagt, när jag är klar med allt det här ska vi in i mitt hemstall så att vi kan snabbt och enkelt prata om garderoben. Det kändes som att det inte blev så mycket garderobsnackande, utan det blev mer göra allting i festet. Tack Hailey, dags att äntligen återvända till festet. Och vi nämner inget om det här lilla olyckan, eller hur? Ja, visst. Tack, jag är redo att återvända till Galapagos först. Så, då åker vi in där. Sen ska jag ringa hem, för jag kommer ju landa liksom här ute. Så då har jag tänkt att jag ringer hem sen när vi väl är klara. Men som sagt, festet. Dagens spöke är vid vägen upp till från Jespers pumpafarm till Hicksans pris. Den är på den vägen i alla fall. Ska jag lämna av den här och sen ska jag prata med den då. Sen är jag liksom helt klar här. Jag har gjort allting i festet idag. Då ska vi prata om dagens grej vi ska göra idag på dagens video. Och det är att prata om då garderoben. Hur den ser ut och hur den vi vill att den ska uppdateras liksom. Där är du ju. Både oskad och säker. Jag börjar nästan bli orolig. Tack Hailey. Aha. Åh, underbart. Det var alla. Fem XP. Det är bra då. Tack Hailey, du gjorde underverk där nere för att hitta alla eftersläntrade som saknades. Nu kan jag äntligen bocka av alla namn på min lista. Inget gör mig lyckligare. First impression, liksom hur den ser ut. Vi tar faktiskt bort det där. Hur den ser ut nu och hur den kommer se ut när ni uppdaterar liksom. Men som sagt, så här ser den ut nu. Jag hoppas seriöst på att det kommer en ny uppfräschning så den ser lite mer annorlunda ut imorgon när de ska uppdateras. Att det liksom, den ser lite mer annorlunda ut än vad den gör just nu. Att den kanske ser lite mer fräschare ut eller om den fortfarande kommer se ut så här. Jag har ingen aning. Men som sagt, så här ser garderoben ut nu. Alltså den är ju full hela vägen. Jag hade jättegärna velat ha liksom mera rader så att det liksom kommer ännu mera rader ner liksom hit. Så att den blir lång. Inte mer flikar.
För vi har så otroligt mycket flikar. Så de har ju sagt i så många år att vi ska få, liksom när vi hade typ så här 10 flikar. Så sa de liksom, ja men vi ska uppdatera garderoben, men ni kommer få en större garderob. Vi fick alltså typ 4 till flikar. Inte mera rader som vi vill ha. Utan vi fick mer flikar. Och så var det bara mer flikar. Efter nästa gång uppdatering. Och så var det mer flikar igen, så fick vi 17 flikar. Så vi vill inte ha det, vi vill inte ha fler flikar. Jag vill jättegärna att vi får få de 17 flikar imorgon. Men att det är mera rader ner hit. Annars kommer jag vara seriöst arg på Star Stable. De bara, ja men vi fixar en uppdaterad garderob. Ja, jättebra, jättebra. Ni får mer flikar, men ni får ingenting annat. Mer flikar, och att den kanske ser lite annorlunda ut. Att man kanske kan scrolla. Man kanske kan... Jag hoppas seriöst på att de kommer en vacker dag. Att man liksom kan scrolla i sitt hem, alltså i sitt förråd. Alltså min garderob. Alltså inte mitt förråd. Det ska stå garderob. Min garderob, inte mitt förråd. Jag har inte skopplat på det. Jag har alltid trott att det stod garderoben här. Gud vad roligt. Nej men alltså att man liksom kan scrolla här. Att man kan liksom skriva in liksom typ... Ja men jag vill ha gult. Ja men då sorterar den efter just alla gula set. Eller alla gula klädesplagg. Eller alla röda plagg. Det hade man också velat haft. Eller liksom... Ja men så här ser liksom min garderob ut just nu. Den är ju... Alltså ni ser ju. Jag har fått liksom göra så att vissa handskar ligger här. Som egentligen inte ska vara en handskflik. Utan det är liksom med tröjor. Där är det liksom en plats kvar. Sen är det fullt. Och här, nästintill fullt här med. Det är typ nästintill fullt här. Det är typ fullt där. Det är, här är mina, jag har 3 grejer med jul. Sen har jag födelsedagsfirandet, regnbågen, med midsommar som inte går att få tag på. Alltså sommarfestivalen, strandfestivalen, går inte att få tag på längre. Här jättefullt med bara Ryttarfestivalen. Här har vi Halloween. Så det är liksom det är fullt. Här är det fullt. Där börjar det bli fullt. Alltså ni ser ju, här är det jättefullt. Jag kan liksom inte göra någonting. Här är det också fullt. Där med. Så det är liksom kaosartad. Liksom hur mycket det är liksom. Så det är kaos liksom. Det är samma sak här. Här är det också liksom kaos. Ni kan liksom få se här är liksom kaos med husdjur. Så att liksom jag skulle jättegärna vilja haft en liksom större garderob. Eller att den kanske blir lite större så att den blir lite högre. Om vi går in i globala så hade jag jättegärna vilja ha liksom en funktion här. Att man liksom kan söka efter själva plagget. Eller alltså när man står och rensar sin garderob och vill sälja grejer. Varför kan man inte gå in i globala och sälja saken i globala? Eftersom att det är en butik som man kan köpa saker ifrån. Varför kan man inte sälja saker i globala butiken? Det förstår inte jag heller. Men jag hoppas seriöst på att de uppdaterar mer rader. Inte mer flikar, mer rader. Jag vill ha en jättestor garderob där man kan få plats med hur mycket saker som helst. Alltså typ så här hattar. Att jag liksom har mera rader och kan få mera plats för hattarna. Sen tror jag också att de ska uppdatera grafiken så att grafiken matchar typ ryggsäcken tror jag att det är. För det var någonting sånt. Jag kan däremot gå in och checka av lite vad som kommer nu på onsdag. Alltså jag går in på Starstables hemsida. Så jag kan... Jag kommer inte prata om vad som kommer och sker på Jorvik, utan jag kommer bara ta vad som kommer imorgon, den 6 november. Efterlängtade garderob ska stå garderoben säkerligen. Äntligen är det dags för den första versionen av våran uppdaterade garderob. Första versionen, ursäkta mig Star Stable, men det här är typ 4:e eller 5:e versionen av uppdaterad garderob. För vi har ju uppdaterat garderoben när vi fick mera flikar i garderoben, så den har ju varit uppdaterad. Men det här är inte första versionen. Ajabaja. Den har mer utrymme och ett nytt gränssnitt. Vi välkomnar även den andra pionjärstigen, praktfulla stigen. Där du får poäng och kan hämta belöning bara av att göra det du brukar
bara av att göra det du brukar i spelet. Så det är det som kommer imorgon. Så att den kommer alltså komma ett nytt gränssnitt. Och jag garanterar på att det är det här gränssnittet de menar. Att vi ska få en uppfräschning. Alltså det här gränssnittet som det är liksom här. Jag tror att det är det. Eller om det är det här gränssnittet. Jag har ingen aning. Men jag hoppas på att det kommer lite mer grejer. Så att jag slipper göra en video på det. Det kommer säkert att bli en stream på det här. Så att garderoben imorgon. Så att ni behöver inte vara oroliga för det. Så jag har 839 höstpoletter. Så jag kommer göra säkerligen sakerna ikväll. Alltså i natt. Så att jag får allting i morgon. Så att jag slipper liksom vakna imorgon och bara, oh shit, jag har inte gjort den sista delen utav festet liksom. Så jag kommer att gå upp, vara uppe i natt och göra det, sista delen för den här säsongen. Så säger vi hej då till Halloween. Jag är så trött på Halloween nu så att jag typ spyr om man säger så. Så ser garderoben ut just nu och den kommer absolut att se annorlunda ut imorgon. Så att var inte oroliga med att det kommer se ut, utan det kommer nog inte se ut så här, utan det kommer säkerligen se ut mer så kanske, eller någonting helt annat. Får vi se. Jag hade jättegärna liksom, nu är det liksom uppdaterad stall, hemstall. Då hade jag ju kunnat vilja uppdatera garderoben, så garderoben ser typ likadan ut som kanske spolspiltan i färgen. Att det liksom hade fått liksom mera grejer. Det jag menar med ljuset var att här, nu har jag 5033 ljus. Då får jag 5033 Jovic Chili som jag säljer dem. Här, om du är ny här och vet inte om man uppdaterar garderoben, eller uppdaterar garderoben, uppdaterar hemstallet, så går du in här. Då kan du uppdatera. Här hade jag velat fått liksom en till där det liksom står om en uppdaterad garderob. Alltså du liksom får en till, som till exempel här. Du får liksom en mer färgdel här. Fast det är liksom garderoben som är här. Så det liksom finns en till flik här. Och så kan det liksom vara en garderob. Och så kan man få liksom olika färger till garderoben. Det hade varit jätteroligt. Att man hade kunnat få så att man liksom kan färga garderoben till det man vill ha. Det hade jag velat haft så otroligt länge. Kan man väl säga. Men ja, nej, uppdaterat rob kommer imorgon. Den nya versionen tydligen, men det är typ generation 4 eller 5. Eftersom att vi har fått liksom otroligt mycket, alltså vi har inte haft 17 flikar överhuvudtaget. Utan vi har haft typ 10 flikar från början, så har vi bara fått mer och mer flikar liksom. Så att det är inte generation 2 i fliken, eller generation 1, version 1, utan det är typ version 5. Så att där har ju Star Stable misslyckat lite och skrivit ut. Men jag tror att de har connectat ifrån engelska till svenska. Och då kan det bli lite fel liksom. Men ja, så är det. Jag ska berätta också lite om liksom varför man vill flytta till Veildale under vintern. Det är att här nere är ju Silversångsfloden, tror jag den heter. Jag är ju faktiskt jävligt osäker. Jag ska kolla. Nej, det är Silversångsfloden. Här kommer det vara snö, alltså vitt, alltså snö, vad säger jag? Det kommer vara is här när vintern kommer, och så kommer det att vara is hela vägen bortåt, och så kommer det då att vara här borta. Nu kommer inte jag kunna ta det eftersom att det är inte vitt, alltså det är inte is än. Men här borta någonstans kommer att själva lilla pingvinis, alltså pingvintävlingen, komma. Stå, och vi kan gå bort dit så att ni liksom verkligen kan se vad det är jag menar med att pingvintävlingen kommer vara där. Och det kommer den faktiskt absolut att vara. För den kommer alltså stå här borta vid vattenfallet och hänga. Alltså den kommer vara där borta och hänga, och så kommer det vara is här. Och även här brukar det komma såna här snövirvlar, alltså snöstormar, och då kan det vara på isen här. Så det är ju så det är. Det här var ju allting jag tänkte ju berätta om idag. Jag ville bara uppdatera lite om vad jag tror, vad som kommer hända under onsdagsuppdateringen, och att garderoben kommer se ut sådär. Jag vill inte ha mer att flika, för då blir jag jätteförbannad. Alltså riktigt jäkla lack på Star Stable att de har sagt att vi ska få en större garderob.
att den ska bli mer fyllig. Och så får vi bara mer flikar. Alltså då kommer jag bli arg. Alltså, jag tror att det är typ hälften, alltså typ 50 000 av dem som kommer att bli jätteförbannade på Star Wars. Det blir att de bara, vi säger liksom så här och så blir det liksom så här istället. Jag kommer bli så arg på dem bokstavligen. Men nu ska jag avsluta för nu har jag bladdrat i 40 minuter. Så att, jag hoppas på att du får en fantastiskt fin tisdag, en jättefin start på veckan. Så hörs vi imorgon på streamen igen när vi ska kolla in dagens uppdatering imorgon. Det är alltså tisdag den 5 november. Alltså det är seriöst, det är en månad kvar till jul. Vad har 2024 tagit vägen? Man tänkte ju liksom under typ, om när det var januari 2024. Man bara, okej, det kommer gå jättesegt, jättesegt. Och så bara, och så var det november igen. Ja, nej men jag hoppas på att det i alla fall, som alla andra, att det blir en större garderob med mera rader och inte mera flikar. Kanske kommer en flik till och mera rader, jag vet inte. Vi får se, vi får hoppas på det bästa. Men ni får ha en fantastiskt fin tisdag så hörs vi och syns helt enkelt. Jag hoppas på att du tyckte om den här videon och jätteroligt att du tittade in på själva videon. Och ville hålla mig i lilla sällskap. Ha det så bra så länge. Hej då, bye bye, ha det.